alla fina! Tjenixen! Nu är vi här med den obligatoriska videon vi har på våra kanal och det är vår testa video. För det är så himla kul för att ni verkar verkligen tycka om... Vad gör du? Kan du ge dig och låtsas du åka ner? Ni verkar i alla fall tycka om de här riktigt mycket och det uppskattar vi verkligen för att vi älskar att göra de här. Men den här videon är lite annorlunda idag eftersom det är 3 drickor och 2 ätbara saker. Ja men precis, för vi tycker att det är jättekul att kunna smaka på nya drickor och smaka så att vi känner att idag kör vi på big... Ja. Big! Och det vi alltid börjar med, det är att visa upp vad vi har. Och det första vi ska visa upp, det är den här. Alltså, har ni sett någon större typ så här popcornpåse eller? Alltså kolla om den för mitt huvud, det är ett sinnessjukt. Den måste stå bara. Det här är alltså popcorn som har ostsmak typ. Ja. Och den här tror jag, alltså... Jag är jätteförtjust i ost, men jag tror faktiskt att den här kan vara riktigt, riktigt god. Jag hoppas på det. Den tog upp hela bilden. Ja, jag vet. Alltså, man behövde inte ens gömma sig, för den tog upp hela bilden. Ja. Och alltså, den här... den där är jag sådär pepp på! Okej. Bomb-bombs. Atomic bombs. Och det här är några sura bollar. Så. Exakt, och de där... Tror jag kommer vara skitgoda för att det är jättemånga som har sagt att de är goda och då får vi chansen på det. Men det är alltså allt vi testar har folk sagt att det är gott men det har varit äckligt. Exakt. Och drickorna. Först har vi en Festis cappuccino twist. Jag har hört att den här är riktigt god men jag tycker inte om cappuccino så att jag är livet. Vad fan är cappuccino? Ja men det är ju kaffe typ. Nej inte fan, det är kaffesmak. Det är cappuccino eller kaffe? Ja men alltså är det här... Nej sluta! Sluta nu! Nu får du ge dig! Och sen har vi då Sprite, Lemon and Lime... Lemon Lime... Sluta! Sluta! Lägg av! Bara! Jag slickar dig i örat! Nej! Nej! Då blir jag risa över hela kroppen! Det här är... Brukar folk göra det? Nej! Tja! Det här är Sprite, Lemon Lime... Cucumber? Cucumber? Vad fan är cucumber för något? Ja, men nu lägger du en fel! Det ska stå där! Heter det inte cucumber? Cucumber. Nej, cucumber. Nej, Victor. Cucumber. Och sen har vi en till Sprite. Och det är lemon, lime och cranberry. Och grejen är att, men kan du flytta ditt feta nylle? För att den är fokuserad på ditt ansikte, Victor. Flytta på det och var tyst. Och grejen att Sprite är faktiskt ganska gott, men det är ingenting jag brukar dricka särskilt ofta. Nej, Sprite är faktiskt ganska gott, men alltså det är som du säger, vi dricker ju aldrig det. Vi dricker bara cola. Jo men så alltså, det kommer vara skit. Det kommer vara sjukt kul att testa de här. Men jag tycker den här är lite spännande just för att det är gurka. Nej, men det kommer inte smaka gurka. Ja. Jag fattar ni vilken jävla val som helst. Men det kommer ju smaka gurka. Ja. Okej, jag, vad tycker du? Jag tycker att vi ska börja. Nej. Jag tycker att vi ska gå på en läsk. Inte den. I så fall då. Ja, den här tycker jag med gurksmak. Okej, ja men då tar vi den. Och det som är bra med de här, det är att ni ser exakt hur det ser ut så vi behöver inte gud vad luktar gurka. Vänta, är du beredd? Ja. Du får inte lukta innan. Okej. Gud vad kika. Jag sitter ju nära dig. Vänta älskling, du är som ett barn, du är så jävla ivrig. Okej, nu ska vi se då. Okej, lukta. Det luktar faktiskt gurka. Det luktar gurka. Oh my god, vad kul! Alltså det är Sprite med gurksmak. Det är faktiskt gurksmak. Fan vad sjukt, alltså gud vad kul. Det är som att dricka en gurksaft. Alltså, jag trodde inte på den här, men alltså, den var god, wow, den var god! För jag trodde att lemon lime, jag trodde det skulle ta över. Ja, jo, men exakt, för det är ganska så här starkt och sådär, men... Ja, men wow, alltså för att om man tar liksom att... Om man går efter vad det ska smaka, så får den här faktiskt 5 av 5, för att den var god och den smakade exakt som det skulle. Men den var god, alltså, lemon lime, det brukar inte vara så smarrigt, men den här gurkan tog verkligen över. Ja, men det var gott, jag blev jättechockad, vad tycker du? Ja, men jag tycker den var så god. Ja, men vad är det för poäng? Den får faktiskt... Ja, men det här är ju godare än vanlig Sprite, så jag tror den får en 5a. Mm. Nu är det min tur att välja, och eftersom att jag är väldigt törstig så tänker jag ta...
Den andra spriten, och det här var ju liksom en cranberry, vad är det? Cranberry, det är nog bär. Mm. Du får inte lukta. Cranberry? Mm. Nej. Finns det något som heter cranberry? Jag vet inte. Du får inte lukta. Cranberry. Är du beredd? Ja. Oh, vad gott det luktar. Lukta. Mm. Nej, det här smakar mer lemon lime. Mm, den här smakar typ ingenting. Alltså, den smakar någonting, men den var väldigt smaklös. Den var väldigt Sprite-aktig. Men det är något så här inslag av lemon lime. No. Alltså, den här får... Jag fick inte någon riktigt så här wow-feeling, så att den här får faktiskt en... Nah. Ja, men den får faktiskt en 4, för att den var inte lika god som den andra. Ja, men den var inte lika god som den andra, så där, jag ger en 3 tyvärr. Mm. Tyvärr. Lite tråkig faktiskt. Den, jag tycker inte att den uppfyllde önskningarna som det stod på läsken. Jävla läsk alltså. Ja, jag tror att han kommer välja popcornen. Tror du? Ja, va? För du är en popcornman. Men jag tänker så här, vi har ju druckit 2 Sprite. Varför inte beta av? Åh, den tredje. Gör den där. Bestis. Nej, alltså den där tror inte jag kommer gå. Inte om den ska vara cappuccino alltså. Det är nej. Gör det. Du luktar för jävlar. Ja, just det. Tänkte du lukta? Ja, jag tänkte när du, jag trodde du sa att jag skulle göra. Nej, oh, fy alltså. Det här bådar inte gott kan jag lova. Vi får se hur god den är. Mm. Åh, oh, det luktar kaffe! Det luktar kaffe med mjölk. Nej, alltså, jag dricker inte kaffe. Alltså, ja, nu kör vi. Åh, det luktar. Ja, det luktar kaffe. Ja, det smakar kallt kaffe. Fy fan. Nej, fy fasen alltså, nej. Alltså, dricker folk det här på en fet sommarkväll, eller? Mm. Vad får den dig? Ja, den där får 2 poäng. Ja, sen kommer du sitta och halsa den här. Nej. Alltså, det här... Jag kan dricka kaffe. Jag är inte världens största kaffefantast. Du dricker fan kaffe varje dag. Ja, men jag tröttnar lite på kaffe. Nej, du är grann. Nej, men alltså, kallt kaffe är något jag inte gillar. Vad bra. Ja, så den här kommer ju säkerligen få minst poäng av mig. Den var ingen. Och nu har det blivit min tur. Och grejen är att jag vet exakt vad jag kommer välja. Och det är de här. De här har jag varit, alltså vi köpte dem här för några veckor sedan. Och jag har varit sur på de här varje dag, alltså jag vill bara se hur goda de är. Och det roliga är ju att det smakar apple, lemon, cherry, blue, raspberry. Så vi tänkte så att vi testar en av varje för att se, jag vet vem som är godast av alla helt enkelt. Exakt, vi kör, öppna påsen. Åh, vad fina de var, kolla! Åh, vad gulliga. Okej, jag tänker så att vi visar varje som vi äter. Wow. Det här får åka i golvet. Okej, så det här är första. Och jag antar väl att det här är cherry. Ja, det här är vår cherry. Nej, jag gillar inte cherry. Vad mjuka! Ja, vad mjuka! Gud, vad är det? Min smakar tvättmedel. Vad tjur jag var. Men det är jättesjukt. Åh nej, nu kommer cherry smaken. Ja, du smakar tvättmedel. Nej, det var inget gott. Nej. Den där var inte så god, så nu tänker jag att vi tar grön och det är apple. Jag tror att den här kommer gå, för jag gillar apple. Apple? I like apple. Mm. Den här var god. Åh, jävlar vad sur jag var. Den här var sur än. Nej, det var den inte. Mm. Men kina. Jag vet inte, nu löjlar du bara. Men... Man blir helt svettig. Ja, jag vet inte. Den här tyckte jag var jättegod. Okej, ja. Då kör vi nästa och det blir den blåa.
Alltså jag tycker att färgerna var så himla himla fina. Ja. Och vi ser, den här skulle smaka blue raspberry. Mm. Oh my god, vad god den var. Jävlar. Nej. Shit, vad god. Mm. Det här är godis i min smak. Smaka blåbär. Smaka gott. Nej, nej. Ingen har varit... Det är inte då. Nej. Ingen har varit god. Så här. Mm. Nej. Och det betyder att det är en kvar. Och det är lemon. Och det är den jag tror kommer vara minst god. Oh, jävlar, vad sjukt, såg du? Och det är en gul liten rackare. Okej, okay, vi kör. Mm. Den var verkligen god. Mm. Men det här var... Men den här var god. Mm. Men jag gillar inte det som... Nej. Men vadå, då får jag äta dem här sen då. Eller så är det för att jag kör med. Nej, då får jag äta dem här sen då. Då vill inte du ha dem sen. Alltså grejen är att... Såna här godisar... Mm. Med, alltså den första var cherry. Speciellt där. Alltså de smakar tvättmedel. Nej. Lika äpple. Smakar också diskmedel eller tvättmedel eller något sådär. Nej, de är inte så jävla goda egentligen. De flesta av de här tyckte jag om, men dock blev jag väldigt besviken för att jag har fått för mig att de här ska vara riktigt, riktigt starka. Eftersom att man har sett andra testat snarlika grejer. Starka? Ja, sura. Ja. Jag har sett att andra har testat snarlika grejer och de här var inte så jättesura. Men jag ger faktiskt en 4 av 5 för att den var faktiskt... Nej, 5 av 5 för att den var faktiskt... Nej. Nu tog du i så du ända från tårna. Ja, men okej, okay, då är det här mina godisar sen. Ja, de får... Du, det är mina. 3 poäng kan hela påsen få. Det får den för att den är fin gjord. Men sluta, ja. Gillar du inte ens färgen? De är asnygga. Nej, de var lite missfärgade. Det var de inte. Nej, alltså det där är smakar tvättmedel. Och det här betyder att vi har endast bara en grej kvar och det får ju du välja då. Det är min tur. Ja. Och det blir det här big pack. Big. Jag är inte jätteförtjust i kalla popcorn. Kalla popcorn? De blir ju inte så att de har legat i mikron liksom. Nej, men man kan ju kasta in dem i mikron. Men inte med ost. Ja, de ser ut så här. De är helt gula. Får vi se då om de är goda? Mm. Och jävlar vad de smakar ost. Som fan. Ja, det här var gott. 5 poäng. De var faktiskt goda. Ja. Och jag älskar att de var så sjukt stora också. Ja, det var sjukt. Det är skitbra om att vi visar ditt tryne. Kan man bara så här... Ja, men alltså, jag tycker att det är asbra när de har stor påse. Gud vad du käkar. Ja, det här smakar diskakor. Alltså grejen är att jag trodde inte jag skulle gilla de här för att jag är inte förtjust i ost som sagt, men jag älskar popcorn, men de här var supergoda, så de här får också 5 av 5 faktiskt. Ja, alltså de här får 5, det här var det bästa vi har provat idag. Ja, det var supergott, så de här tycker jag verkligen ni ska prova om ni inte har gjort det, för att det är verkligen att rekommendera, de var så sjukt goda. Påminner lite om riskaka i smaken. Mm. Mm. Så de här, absolut. Nu har vi alltså testat allting och vi tänkte vi kör det som vi brukar göra, att säga vad vi tyckte minst om och vad vi tyckte bäst om. Och det jag tyckte minst om, det var den här cappuccino festis. Jag förstår inte alls vem som tillverkarna tänkte för att den var inte god alls. Och det jag tyckte bäst om, alltså grejen att jag tyckte om mycket idag, men jag får nog faktiskt säga med popcorn för att de var så himla goda. De var jättegoda. Toppen. Så då får du säga vad du tyckte. Jag tycker så här. Jag håller med om festisen, cappuccino. Kallt kaffe är inte gott. Och det här är inget jag rekommenderar till er. Och hoppas att ni inte köper den. För den var inte god. Nej, nu får du inte bli för negativ. Man får väl köpa vad de vill. Nej, det får de inte. Inte den där. Nej. Den får de inte köpa. Men jag tror att de som är godast är popcornen. Men den där läsken var också god. Med gurka. Alltså det var helt okej. Just den här popcornen, det var det som jag blev mest liksom överraskad. Och den där drickan med cucumber. För att alltså det var så gott. Cucumber! Inte cucumber. Smakar jag på dig? Gör det för att du ska förstå vad jag säger. Cucumber? Jag blev faktiskt väldigt, väldigt överraskad för det vi testade idag. Och som sagt, allt det här är ju svenskt. Så det är inte så jättekonstigt kanske att man gillar det mesta. För att man är ju van med smaken och sånt där. Men
Wow, alltså jag blev verkligen så sjukt glad. Nej, men de där popcornen visste jag skulle vara goda. För det är ost. Ost är gott. Det är första gången jag gillar ost faktiskt, förutom ostkrokar då, på någonting faktiskt. Så det, känns bra. Ja. Men det här var alltså vår video för idag. Har ni några förslag på vad ni vill att vi ska testa, så skriv gärna i kommentarerna som vanligt. Så vi får lite mera idéer och sånt där. Det är alltid kul. Ja, men exakt. Alltså, så är det. Och gillar ni det här och vill ni se fler sådana här videor, tumme upp klippet, prenumerera på oss. Ja, så hörs vi. Hej då. Hej då.